Vill du ha lustiga huset? Nu säljs veckolas innan mätet. I slutet av november har du möjlighet att ropa in olika delar av inredningen. Alltså, det finns nog ingenting som jag hellre skulle ha hemma som en inredning som barn sedan 1961 har kissat och spytt på. Oh, vilka minnen.